Lego-gruppen har skickat tre av de senaste Lego Minecraft-sätten till mig och i dagens video ska vi bygga dessa och köra tre utmaningar i Minecraft. Dagens video är ett betalt samarbete. Vi börjar med Lego Minecraft The Turtle Beach House. Så här har vi det, och det här är alltså ett hus baserat på en sköldpadda, och tar vi och lyfter upp taket kan vi se att på insidan finns dekorationer som en säng, ett crafting table, en furnace, och det här legosättet kommer även med två stycken minifigures, en bambuflotte, och sen har vi en sån sköldpadda med sina små ungar. Så sägs det att vi drar in i Minecraft, och på den här ön ska vi köra en build battle mot en blå och en gul byggare, men vi får bara använda blocken från legosättet. Så om vi nu vänder blicken mot tavlan så kommer vi strax få vår byggkategori som blir uråldrig sköldpaddstempel. Okej, stick bort era plattor så har vi 10 minuter på oss från och med nu. Okej, det här är timer igång och vi måste börja med att hämta våra block för att vi har bara de här blocken att välja på. Vi ska se någon sorts tempel då. Vi kan börja med en stor gammal sköldpadda i mitten. Det här ska vara liksom gammal sköldpadda över templet. Så tänker jag oss något sånt här. Där har vi det. Och då kanske hans huvud sticker ut här. Och så har han så här skägget som hänger ner. Så någonting. Nu måste jag börja bygga på templet i sig. Och jag tänker vi kör... Och vi har prismarin, det är bra. Tyvärr har vi bara släs, men det går ju alltid att bygga med. Oh, massa träsorter. Här måste jag verkligen göra det bästa av det material vi har. Jag tänker alltså att det här är hans tron då, gammelsköldpaddan. Sen vill jag ha typ pelare. Annars blir det ett tråkigt tempel. Oh my god, vi har ju spruce trapdoors. Det här är precis vad vi behöver för att få lite mer detalj. Alla tre kämpar vidare med sina tempel och sakta börjar strukturerna komma upp. Och där någonstans har halva tiden gått, nu är det bråttom. Okej, det börjar typ se ut som ett tempel. Okej, pelarna tog väldigt lång tid. Nu har vi 3 minuter på oss. Ska vi bygga ihop dem på något sätt? Då blir det lite mer en struktur. Oj, oj, nu känner jag stressen här. Alltså, det är knappt tid kvar. Okej, där har vi det. Kolla, kolla. Det blir lite något. Jag vill ha lite vatten också. Det här är ju liksom under vattnet. Du vet att det rinner mellan här. Och så kan man komma gå en där i mitten. Oh, sen har vi de här vasarna av det. Och då kan vi sätta här på sidan. Oj, oj, nu är det 1 minut kvar. Sista dekorationerna. Oj, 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 nu är tiden snart slut här. Okej, då funderar jag på vem ska vi börja med, här blå eller den gula? Vi kan börja med blå om vi drar hit. Okej. Vi hade typ samma idé känns det som, men det här var mycket mer strukturellt. Kolla, alltså jag är helt. Och så är det så lite sköldpadda i mitten, vaser. Det här var riktigt snyggt. Jag tänkte inte ens på att du kunde göra golvet av sand. Det är sant, det är väldigt bra val. Textur på taket, alltså det här var sjukt detaljerat. Ja, riktigt bra jobbat blå. Nu drar vi över till den gula då. Låt oss se. Här känns det som man ska gå in, eller hur? Det är insidan som räknar. Hej, vad coolt. Det här ska vi direkt, det här är liksom Minecraft-sköldpaddor. Det är så lite creepy om jag ska vara ärlig. Kommer in där och så bara stirrar huvudet på en. Vad snyggt. Det är som att stå i rymden för att det är uråldriga sköldpaddor här inne. Och på tal om uråldrig så har vi min uråldriga sköldpadda som sitter på tronen i sitt egna lilla tempel. Då står bara frågan, vilket bygge tyckte du mest om? Och nu ska vi ta och kolla in på Lego Minecraft The Nether Portal Ambush. Här har vi då Netherportalen och basen kommer också med en Crimson Forest och en Basaltdelta. Legosättet inkluderar även en minifigur, en Hoglin, 2 magma cubes och en gas som kan skjuta en fire charge. Och man kan även släcka och tända Netherportalen. Så hur hade det här kunnat se ut i Minecraft? Vi befinner oss nu på en Nether arena och jag har bjudit in 3 stycken riddare och vi har alla fyllt en kista var med loot. Tyvärr så vet vi inte vem som kommer få vilken kista och vi har även gömt kistorna på varandras baser. Så nu frågan, vem vinner matchen? Oh my god, jag tänker hitta den där kistan direkt. Jag hittade den! Det var dåligt gömt av den som gömde den här alltså. Alltså jag fick dålig loot dock, om jag ska vara ärlig. Okej, det verkar som att de andra har hittat kistorna. Det var inte bra det. Oh my god. Oh my god! Är det någon som har pilbåge eller något? Det där gjorde mycket skada alltså.
Jag ser att den här summen är bra loot. Chilla. Oops, sorry. Den där var taskig alltså. Den var riktigt taskig. Oh my god. Jag känner, jag känner att jag inte har så jättebra skydd här. Den som är i anvils, alltså vad ska jag med anvils till? Man försöker droppa dem på folk eller skulle jag sprängt iväg dem liksom. Ja, kom då blå. Jag tar pistons. Jag kör redstone master. Oh my god. Ej. Röd eller vem det är? Chilla. Nu vet jag vad jag ska med anvils till. Alltså. Åh nej. Det här hade kunnat gå riktigt illa. Ja, så kan det gå. Så det är bara blå mot röda. Oh my god. Okej, jag tror att vi har en PvP här. Alltså. Någon som kan speedbridge och allt. Röd är bra på att skjuta. Men kommer det hålla? Oj. Wow. Jag vet inte om det var meningen av röd att göra sådär. Eller om det var... Att han råkar falla. Okej. Vi har en vinnare. Stort grattis till den blå. Nu drar vi vidare. Då har vi Lego Minecraft The Frog House. Här har vi alltså ett enormt grodhus med en liten plantage. Och inuti huset har vi en säng, tårta, furnace, crafting table och en kista med slimebollar. Legosetet kommer även med 3 minifigures, 3 Minecraft-groder, en slime och en båt. Och jag gillar också de små detaljerna som grodyngel och nekrosblad i vattnet och en kompost i plantagen. Och i Minecraft skulle det kunna se ut så här. Och medan jag var i Nether så har byggarna skapat en parkour som jag nu ska försöka ta mig igenom. Oh wow! Ja, det är bara att köra igång då. Tänker jag. Vi börjar direkt med så här volume och grejer, eller? Ladder. Det är väldigt dekorativt, alltså väldigt fint. Där ja. Kommer jag slå i huvudet här, det kommer jag va. Ja, det är väl bara att hoppa. Jag måste bara tajma det. Man kan hoppa utanför. Okej, nej. Och sen där. Får jag hoppa ner till den där? Nej, det kan jag inte. Det räcker inte, jag måste upp dit. Yes, oh my god. Yes. Där fick du ormsteget. Det här märker man direkt alltså TV att de har byggt snyggt här. Det hoppade för tidigt. Det var inte bra. Men det här steget ser mycket enklare ut. Så att det här tar vi nog på 3 försök. 3 försök. Easy peasy. Nej! Slime hop. Och vi har till slime hop här borta. Det här blir inte nice. Let's go! Ja. Där satt den. Let's go! Det är något så här långt hopp. Yes. Okej, jag måste hoppa runt den här. Nej. Okej, lilla vägg. Ta det runt nu. Jag ska bara hoppa förbi dig. Ja, och hej på dig lilla vägg. Det ska också bara hoppa förbi. Nej. Alltså, hade jag inte haft checkpoint då kan jag tänka att det skulle ta lite mer tid. Nej. Jag ska shift hoppa på den här tror jag. Nej. Då. Okej, då har fixat här så att det där är ett block högre. Eller en slab högre. Yes, där har vi den. Okej, nu sätter vi den här. Jag tänkte att jag borde ta sats härifrån typ och jag så. Yes! Där har vi den. Vilken utmaning alltså. Det var svårare än vad jag trodde, men det gick bra i alla fall. Låt mig höra vilken utmaning du tyckte mest om och skriv gärna i kommentarerna om ni har byggt Lego Minecraft i Minecraft tidigare. Så ses vi i nästa video.